Karla Vagnen i P4 med Soili Huokuna. Jag har ett foto hemma taget på en sommarstuga en sen kväll. Jag sittades framför brasan. Vi var ensamma den kvällen, han som tog kortet och jag. Men på fotot syns en person till. En liten arg gumma som kurar i hörnet och stirrar med ihåliga ögon på fotografen. Hur kom hon dit? Det får jag nog aldrig veta. I Finland tror enligt en färsk undersökning nästan varannan ung människa att vi har osynliga väsen omkring oss. Speciellt unga män verkar vara intresserade av andar, alternativa terapiformer och om att se framtiden. Du som lyssnar på Karlavagnen ikväll, har du varit med om något oförklarligt? Ring och berätta om dina erfarenheter och mötet med det övernaturliga. Har du kanske sett ett spöke eller haft en föraning om något som händer? Ikväll är det fritt fram att berätta om händelsen och känslan. Om du tror på övernaturliga fenomen eller inte, det spelar ingen roll. Vi letar inte efter förklaringar heller utan pratar om det som vi har varit med om. Hur konstiga händelser det än må vara. Och vi har med oss Mattias Jonsson från Stenhamra. Hej! Ja, hej, god kväll. Och Stenhamra i Ekerö kanske? Ja, det stämmer, utanför Stockholm. Precis, vi sänder från Stockholm ikväll så att du är inte värst långt bort ifrån oss. Nej, okej. Men vad spännande att få höra vad du har varit med om, för att temat ikväll är det som inte riktigt går att förklara. Vad vill du berätta om? Jo, det var på 90-talet så jobbade jag i ett växthusföretag här på Ekerö. Och det var en arbetskollega, en kvinna som jag var tämligen förtjust i. Men jag ville liksom aldrig riktigt berätta det för henne. Men jag hade ganska starka känslor för henne. Och så var det en sommarnatt som jag drömde att jag lämnade kroppen och svävade iväg. Och alla som vet vad jag känner till Sundbyberg vet ju att det har funnits en nattklubb där förut som är nedlagd nu som hette Greta Garbo. Den svävade jag ju förbi. Jaha, den nattklubben minns jag faktiskt. Ja. Så att, och sen så stannade jag upp vid något flerfamiljshus där med lägenheter och på tredje våning så var ett fönster öppet. Och där svävade jag in och där låg den där arbetskollegan och sov. Du besökte henne i drömmen? Ja. Och så satte hon sig upp och så tittade vi på vannen under en längre stund. Och sen så svävde jag långsamt baklänges ut ur fönstret och så svävade jag hem och så in i min sovande kropp igen. Och sen på morgonen så när jag vaknade så kändes det väldigt märkligt, den där drömmen som jag hade, men det kändes också verkligt på något sätt. Och sen gick jag och jobbade och tänkte inte mer på det för några månader senare. När vi var i växthuset och jobbade så var vi några kollegor som pratade om vad vi hade gjort på sommaren. Och då var ju hon med där också och jobbade med oss. Och då berättade hon att hon hade varit med om en mycket märklig upplevelse på sommaren. Att hon hade vaknat av att hon kände sig iakttagen. Och så när hon tittade upp så såg hon en ljus figur eller gestalt som svävade och tittade på henne varpå hon satte sig rakt lång upp i sängen och bara tittade tillbaka. Oj, jag får kalla kårar. Och sen efter ett tag så svävade figuren iväg och ut genom fönstret och sen iväg. Och då frågade jag henne vilken dag det var det hade hänt. Och då nämnde hon då den dagen eller den natten som jag drömde. Och då frågade jag, är det så att du bor i Sundbyberg i ett flerfamiljshus där på tredje våningen? Och den blicken jag fick av henne så är jätteförvånad. Ja, sen valde jag att inte säga mer för då insåg jag ganska snart att jag drömde nog inte det. Utan jag var nog iväg på riktigt. Vad häftigt. Ja, det var en häftig upplevelse. Så du visste inte sen tidigare att hon bodde på tredje våningen? Nej, jag visste bara att hon bodde i Stockholm någonstans, men inte var. Men i och med att jag svävde förbi Greta Garbo så visste jag att det var Sundbyberg.
Otroligt faktiskt. Ja. Men menar du att du berättade aldrig för henne om din dröm? Nej, det vågade jag inte göra. Fast du var förtjust i henne? Ja, jag var förtjust i henne. Det blev aldrig någonting mellan er? Nej, det blev aldrig någonting. Jag var alldeles för blyg på den tiden. Så. Men vilken märklig upplevelse. Har det hänt dig fler gånger att du har drömt något liknande? Nej, inte på det viset. Jag har haft många märkliga drömmar, men inte på det viset att jag har svärat iväg så som jag gjorde. Och sen dessutom fått bekräftat att det var inte en dröm, utan det har hänt på riktigt. Eftersom hon också upplevde just det. Att ja, hon berättade ju så detaljerat det jag var med om i drömmen. Så. Ja. Mycket märkligt. Annat. Ja, verkligen. Vilken härlig story att börja Karlavagnen med ikväll. Ja, tack. Tack Mattias att du var med. Ja, tack för att jag fick vara med. Ha en fin kväll. Tack detsamma, sköt om dig. Tack detsamma, hej hej. Tack, hej. Du lyssnar på Karlavagnen i Sveriges Radio P4 och du kan nå oss på telefon 020 22 10 30. Men du kan förstås kontakta oss även via sociala medier där Kalle Kinnonen är din vän i kvällen. Hej Kalle. Hej. Kul att vara med. Hur har kvällen startat på Facebook och Instagram? Jo, men väldigt bra och det är väldigt kul. Och även om du brukar delta i diskussionerna på sociala medier eller ej, så garanterat gå in dit och kolla och läs vad vi snackar om här, för det är väldigt mycket. Jag tänkte berätta lite grann vad som händer där. Det kan vara lite olika besök från nära och kära många upplevt. Skuggfigurer som står vid sovrumsdörren när du dansar till Beatles Love Me Do. Eller som Evelina på Instagram berättar, att du hör ett högt klingande från ett glas, precis som när någon ska hålla ett tal, trots att det bara är du där. Och på Instagram har vi också en liten omröstning där vi frågar: har du upplevt något övernaturligt? Och 66% svarar ja. Och någon annan som har upplevt detta är Åsa Jansson. Hon skriver på Facebook: har upplevt en märklig händelse en gång. Det var för drygt 5,5 år sedan. På morgonen efter att min mamma dött så såg jag 2 duvor gå i bädd från våran ladugårdsbacke och ner mot byvägen. Så ganska länge. Då kände jag att min pappa som dött flera år tidigare hade äntligen mött upp min mamma, och så var de tillsammans igen så som de varit hela livet. Det kändes väldigt bra. Och som sagt, vi finns på sociala medier. Det är Instagram och Facebook där vi heter Karlavagnen i Sveriges Radio P4. Och jag finns här tills midnatt. Och jag ser att det är ganska mycket kommentarer, väldigt spännande saker. Jag ska passa på att läsa lite här nu under låten. Som sagt, på Instagram finns det också en omröstning där du som lyssnar kan delta. Pirjo Lahdenperä i Eskilstuna. Hej! Hej! Hur har du det ikväll? Jättefint. Jag sitter här och jag har en liten lykta eller en liten lyktljus som brinner. Det låter mysigt. Verkligen. Det är liksom en liten tempel när jag tänker på min mamma. Mm. Ja, det förstår jag. Men ikväll pratar vi om det övernaturliga, och om jag har förstått det rätt så tänker du rätt mycket på även saker som inte går att förklara. Ja, för mig är det ju inte så övernaturligt. Jag tycker att det är ganska naturligt. Vi människor, vi har ju 4 olika kanaler som jag kan kommunicera i omgivningen. Och det är tanke, känsla, sinnen och sedan intuition. Tanke, känsla, sinnen och intuition. Ja. Vi överbetonar ju rationalitet och tanken, men den här med intuition, den är ju väldigt stark. Och det finns folk som är begåvade med intuition, och sen finns ju folk.